Sådär, jag ska beräkna pH-värdet i 0,10 mol per kubikdecimeter lösning av etylamin i vatten. Och KB-värdet är sådär stort, så jag får börja med att skriva upp reaktionsformeln för etylamins reaktion med vatten. Etylamin C2 H5 NH2 plus vatten plus H2O Står i jämvikt med då C2H5NH3 plus plus OH-minus. Så där, där har vi reaktionsformen. Och så sen kör vi start omsättning jämvikt. Och nu vet jag ju koncentrationen här av etylamin. Så vi tar start. Och Då har vi koncentrationen och så koncentrationen här är 0,10 mol. Vi har ingenting och ingenting av den och vatten räknar vi inte med. Mol per decimeter 3. Sen skriver jag omsättning, koncentration. Och så jämvikt, koncentration. Och Vid omsättning här så måste ju en del av den här bilda den och den. Så jag har minus x där och jag får plus x där plus x här mol per decimeter 3. Och det gör vi jämvikt. Så har jag 0,10 minus x där. Här har jag x och där har jag x. Sådär. Så då tecknar jag jämviktsvillkoret här för den här baskonstanten. Baskonstanten KB är lika med och så ser vi då koncentrationen av den. C2H5NH3+, gånger koncentrationen OH-. Sådär. Dividerat med koncentrationen C2H5NH2. Sådär. Och det här skulle då vara lika med 6,5 Gånger 10 upphöjt till minus 4. Sådär. Så då sätter jag in det jag vet. Jag vet ju koncentrationen av den och jag vet koncentrationen av den. Det är ju x. Så jag får här då x multiplicerat med x. Dividerat med koncentrationen av den som är 0,10 minus x. Och det här är lika med 6,5 gånger 10 upphöjt till minus 4. Jag multiplicerar med den här nämnaren på båda sidor och x multiplicerat med x skriver jag som x i kvadrat. är lika med 6,5 gånger 10 upphöjt till minus 4 parentes. Sådär. Multiplicerar in 6,5 gånger 10 upphöjt till minus 4 i parentesen Så får jag x i kvadrat är lika med 6,5 Gånger 10 upphöjt till minus 5, minus 6,5 Gånger 10 upphöjt till minus 4x. Sådär. och sen flyttar jag över allting till den sidan för att kunna använda pq formen så får jag x i kvadrat plus 6,5 Gånger 10 upphöjt till minus 4, minus, eh, minus 4x. Minus 6,5 Gånger 10 upphöjt till Minus 5. lika med 0. Och så, sen så löser vi det här med hjälp av pq-formeln. Så skriver vi x är lika med minus halva den. Så 6,5 genom 2. 3,25. 3,25 gånger 10 upphöjt till minus 4. Plus minus roten ur 3,25 gånger 10 upphöjt till minus 4 i kvadrat plus 6,5 gånger 10 upphöjt till minus 5. Sådär. där tar och beräknar det här och så skriver jag så här negativa x orimliga. Eftersom jag har här en koncentration av det som bildas här av de här två. Och koncentrationen kan inte vara negativa. Så eventuella negativa svar här Försvinner så jag får minus 3,25 gånger 10 upphöjt till minus 4. och så Sen ska vi se vad det här är. Det måste bli plustermen som blir kvar här. Eftersom har jag har ett negativt tal här. Så kan jag inte dra bort något ytterligare negativt och få ett positivt X. Så därför får jag bara det positiva där. Så förhoppningsvis blir det här som är under rotentecknet större än 3,25 gånger 10 upphöjt minus 4. Annars har jag räknat fel på något sätt. Så vi får se. Jag tar och skriver här då parentes. 3,25 gånger 10 på ett minus 4 i kvadrat. Plus 6,5. Gånger 10 upphöjt till minus 5. Och Då får jag det till åtta. 8. 8,0688 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och så tar jag och lägger ihop dem. där. Så jag tar det här talet. Sen tar jag minus 3,25 gånger 10 upphöjt till 4. Eftersom det står ett minustecken där. Sådär, och då får jag det här till x är lika med 7,7438 gånger 10 till minus 3. Så det här är ju alltså koncentrationen av hydroxidjoner som bildas. Och jag ska räkna ut pH-värdet. Och då är det så att pH plus pOH det är lika med 14. Så pH-värdet. Är lika med 14 minus POH-värdet. Om jag nu vet koncentrationen av hydroxidjoner i den här lösningen så kan jag räkna ut POH-värdet. Och sen utifrån det så kan jag räkna ut PH-värdet. Så jag sätter igång POH då. Är lika med minus logaritmen av det här 7,7438 gånger 10 upphöjt till minus 3. Minus logaritmen av det där då. Då får jag det till eh, Vi skriver ungefär lika med här. Så vi får 2,111. 2,111 Och Nu har jag en värdesiffra för mycket eftersom jag har två värdesiffror där och två värdesiffror där. Men jag låter det stå så här och sen så avrundar jag i svaret istället. Så pH-värdet är du lika med 14 minus det här 2,111 14 minus 2,111 Och då får jag det till ungefär då nu gör vi avrundningen. 11,89 Och nu tänker ni på att det är bara siffrorna efter decimalkommat som är värdesiffror när vi slår de här pH värdet och poh värdet. Det är därför jag också sa att det här var tre värdesiffror och inte fyra. Så svar. PH i lösningen. Lösningen blir 11,89.